Jag heter Johan Pettersson och med mig så har doktor Nina. Hej! Hejsan! Hej Johan! Vi ska prata, eller jag har lite frågor kring sommarens alkoholkonsumtion som jag har framför mig. Och kan du bara berätta lite kort om dig och din bakgrund? Ja, jag är allmänläkare och jag är utbildad i Stockholm. Och började min karriär faktiskt som beroendeläkare på Maria Pool. Ja, du tittar på mig när du säger det. Och jag har inga problem med alkohol. Det är, jag dricker och mår bra så att säga. Och det är inte därför du är här. För att du ska ta hand om någon slags beroende. Utan nu... Det är absolut inte. Nej, vi ska... Gör det bara nu. Det är det språka lite bara. Är det min som språkar? Ja. Jag satte mig på min eller på sändaren. Det är bra. Det ska ju vara klart och tydligt att det inte är det i frågan. Nej, bara precis. Inte mitt slags beroende. Absolut inte. Utan när sommaren är här så kan det ju vara gott att ta några öl som det heter. Mm. Eller ett par glas vin. Rosé är ju väldigt populärt också. Lite drinkar och så. Mm. Och självklart så handlar det om att dricka med måtta. Absolut. Men om man nu då som jag tycker är trevligt med ett litet så här salongsrus. Mm. Då och då. Ja. Då skulle jag vilja prata med dig om... Vad bör jag tänka på? Jag har så många frågor kring... Mm. Är det bäst att... Ska man samla sin alkoholkonsumtion till fredag, lördag? Mm. Eller ska man ta det varannan dag? Har jag testat ibland så här... liksom ta en paus. Mm. Vad är bäst för min kropp? För mitt reningsverk, lever och njure? Finns det några tankar där? Om vi börjar där. Alltså tankarna runt det... Alla är så olika. Alla människor tål alkohol på olika sätt. Män och kvinnor tål alkohol mer eller mindre. Kvinnor tål mindre än män. Det är också beroende på när man dricker. Om man dricker det i syfte av, nu vill jag få bli berusad eller lite salongsberusad. Eller om jag dricker för att jag har några tankar om att jag... inte vill tänka på olika saker. Det är lite... Ja, det men om vi pratar om mig nu. Så, så jag dricker ju för att jag tycker det är skönt att bli så här lite extra avslappnad. Så att säga. Mm. Och liksom att man använder sig av alkoholen på det sättet. Mm. Och jag, om du frågar mig så tål jag ju ganska mycket. Mm. Och det vet jag inte om det är en varningssignal när någon säger så. Men jag tycker att jag kan dricka ganska mycket utan ska vi säga att vi inte pratar om dig, men vi pratar generellt då? Det kan om någon. Ja. Alltså det är nästan, det är lite lättare. Ja. Ja. Om man säger så att man tål ganska mycket, vem jämför man med då? Om man jämför med någon annan eller jämför man med att man tål mer nu än vad man gjorde tidigare? Ja. Men jag kan ju konkret säga, nu jag pratar om mig då, ja, jag kan dricka mer än vad mina kompisar är. Nu, jag är 2 meter och väger strax över 100. Och tål jag mer då? Har jag en större lever liksom? Jag förstår vad du menar. Så här, du har inte en större lever. Du är nog en person som tål mer därför att du har en genetik. Alltså en ärftlighet som gör att du tål mer kanske än andra. Du är lång och stor och då har du mera blod som går runt i kroppen och mera vätska. Så att det blir inte samma effekt när du dricker alkohol som någon annan person skulle dricka lika mycket. Sen är det så att ditt leversystem eller de enzymerna som bryter ner alkohol, att de kanske fungerar då lite snabbare än hos någon annan. Mm. Skador, om vi pratar om det, de är ju minst lika hos någon som tål mer alkohol än någon annan. Bara för att jag mår bra så behöver inte det betyda att insidan mår bra. Nej. Var det svar på någon fråga? Nej, det jag vill komma åt det är ju det här. Vad bör jag tänka? Om jag nu vill ha lite rus då och då i sommar. Mm. Hur bör jag lägga upp det för att minimera skadan då så att säga? Går det inte att säga att varannan dag är bättre än att liksom bulka upp till fredag, lördag? Jo, det går att säga det faktiskt. Mm. Alltså om du bestämmer dig för i alla fall att det är 2-3 dagar i veckan som du inte dricker alls. Alltså du bara bestämmer dig för det. Och sen de dagarna som du dricker, att du tänker på
hur mycket har jag druckit? Att du verkligen har koll på. Var det så här att jag tog ett glas och sen två och tre och sen så tog jag en öl och sen har man liksom inte riktigt koll på, var det mer än det där som är rekommenderat av, som man säger då lite tråkigt, så här standardglas. Men man får titta på det. Men om man ska hålla upp två, tre dagar i veckan, är det bättre att de ligger i följd så att säga, så att lever och njurar får återhämta sig? Eller är det mer att det är portionera ut det i veckan? Det är att portionera ut, för så snabbt blir, som tur är, levern och njurar inte påverkade. Men det är bättre att tänka att du portionerar ut det. Och när du dricker så är det kanske en eller två gånger i veckan och inte mer än så. Och måste du, eller vill du göra det, att du funderar på hur mycket blev det. Men i alla fall två, tre dagar i veckan som du inte dricker överhuvudtaget. Ja, men det kan nog... Det är ganska lätt. Mm. Men sen är det här också att jag tänker så här, jag ska ta en öl. Mm. Solen går ner, vilken härlig dag vi har haft. Mm. Och sen, jag tar en till. Ja. Och sen vi, för min del, kanske tredje ölen, då blir det så här, nice. Mm. Men lik förbannat så kanske jag korkar upp en flaska rosé. Mm. Vad är det? Är det min skalle eller är det kroppen som liksom, man pratar om att jaga draken förr i tiden. Jag vill tillbaka till det där sköna ruset som den första andra ölen gav. Varför fortsätter jag att dricka? Förutom att jag har en egen vilja. Liksom? Ja, därför att det är ju menat så att alkoholen ska ju göra att man... Det är som ett belöningssystem i hjärnan. För att när du dricker så känner du att jo, men gud, allt känns mycket bättre. Jag kan slappna av. Det är ett dopaminsystem som funkar i hjärnan. Mm. Som tycker eller ger dig feedback. Att allt är bra. Jag har gjort mig förtjänt. Det känner jag sådär, liksom, det är exakt de känslorna jag får. Och då tänker man, nej, men jag tar ett glas till, för att det är ju ingen fara. Jag är ju inte, jag känner mig på topphumör. Men i det så tappar man också det här omdömet. Har man bestämt sig för att jag ska inte korka upp, men är det man gör det i alla fall, och så kommer det någon kompis och så börjar man att snacka. Och då har man har gått över den där gränsen, och det är någonting som är menat att man ska göra egentligen med alkohol. För det är så det funkar. Liksom. Vi är programmerade och måste då vara extra uppmärksamma på det, eftersom det blir liksom naturkraft att korka upp. Det korka upp, och sen är det så att man, om man är man tänker sig, men jag har ju tålt det här. Jag tål ju. Jag kan ju ta lite till i alla fall. Det är ingen fara. Och så har man inte så mycket koll på den här flaskan som man korkar upp. Att man dricker hela. Nej, bag-in-box alltså är värdelöst där. Alltså, ja, man ser det inte är mycket farligt som man gått åt. Nej. Så att det är inte så ovanligt. Det är väldigt vanligt att det är så. Och vad kan man göra åt då? Om vi då kallar det för en naturkraft som gör att vi korkar upp den här onödiga flaskan. Kan man ha något knep? Liksom? Vad kan man ha för motröst? När det börjar bli så här. Ja, nu räcker det. Nina sa ju att det här är... Nu får det vara nog. Vad kan man tänka då som hjälper att inte i sommar korka upp den här extra flaskan? Ja, alltså man kan ju... Om du kan tänka, vad är det som kan bli jobbigt? Alltså vi vet hur det positiva. Du vet att du blir avslappnad, du vet att det smakar jättegott, du vet att... Du är värd för du har semester och nu är det, det finns massa positiva anledningar till varför du vill dricka mer och lite till och att det inte blir stopp. Men vad är det som kan vara lite negativt för dig? Om man har massa positiva fördelar med alkoholen, så finns det ett par stycken som är lite negativa. Hur kan du få in det i ditt system? Vad skulle det i så fall vara? Alla har ju olika såna här. Ja. Du vet att du kanske skulle må bra utav att gå upp lite tidigare och gå en promenad eller något i den stil. Alltså, någon aktivitet tidigt på dagen kanske är kört om man dricker snäppet. Det är ju kört, och då får man försöka lura sig själv. Du vet att när du är uppe där och inte mår så bra och du försöker göra några armhävningar och du mår lite dåligt, försöka komma ihåg det. För att jag tror kanske att det här med att du har en hangover och mår jättedåligt, det kanske man inte riktigt gör. Men man är inte på topp. Nej. Och då måste man försöka finna någonting som
usch, det här blir mycket jobbigare för mig. Varför? Jo, men det har nog att göra med att jag drack alkohol när klockan var 00:30 på natten. Skulle man kunna ha något här, någon liten, någonting på kylskåpet eller vinkylen eller vad man nu har? Att... Ett lås menar du? Nej, jag menar mer så här, vad ska du göra imorgon? Ja, liksom, ja men det är lite sånt där. Vad har du tänkt göra imorgon innan du tar nästa flaska? En påminnelse? Ja, från vi... det var ju faktiskt ganska smart. De hade... Tack, och jag tycker Nina är ju doktor och tycker jag det här ska jag ta till mig. Tack så mycket. Jag ska förmedla detta. Ja, lite konkret tips, tänker precis, jag, för alla som ska ut och kröka i sommar nu. Ja, nej, men det som du säger. Alltså att om det som du vill göra imorgon, och då ska du fasta med göra det. Det kan ju inte vara att du river ner den här lappen, utan det är att du ska vara uppe innan 10 i alla fall. Och du ska tycka att det är schysst att gå och bada med barnen eller spela strandtennis. Att det, du ska inte ha någon sur attityd eller någonting i det. Ja. Och det är bra om den hänger uppe så att alla ser. Så att inte man kan riva ner den också. Särskilt när mamma och pappa kommer på besök och liksom, vad är det här för något? Nej, kanske inte då. Då får du lägga den i någon plastficka någonstans. Ja, men ändå, att man ja, men lite som så här. Ja, att man på något sätt, för att det går ju inte riktigt med det här straff eller du borde inte, eller, men lite att man själv, vad stör det här mig? Vad gör att min semester blir tråkigare och sämre? Ja. För att jag har spenderat både tid, pengar och energi på att dricka lite för mycket. Korka upp den där flaskan. Eller, något sånt. Ja, men det är jättebra. Mm. Vad bra snack. Det jag tar med mig, det är alltså 2-3 dagar helst att hålla upp och helt uppehåll med alkohol i veckan. Ja, det är jättebra. Det är ju en kort period, det är ju en semesterperiod. Ja. Det är liksom 4 3 veckor. Dagar är ingenting, det klarar man. Ja, det är ju gött att ta den där ölen. Absolut, men nu ska ändå, vi liksom säga, precis, en tanke. Man ändå har det, 2-3 dagar. Mm. Och sen, du ska klara av allt du vill göra dagen efter och inte må dåligt. Liksom. För du är värd på något sätt. Ja. Liksom, det är därför du har semester. Men, men det är kanske jobbigt. Inte du, men annars. Nej, men det är jobbigt att vara bakfull. Alltså det är egentligen fan vad jobbigt det är att vara bakfull. Är det bara påminna om det liksom. Mm. Bra. Ja. Jag är jättenöjd. Ja, tack Nina för att du kom. Tack för att jag fick komma. Det var jättetrevligt. Och tack så mycket. Lyssna på det här. Hoppas det hjälper andra. Och dricker du för mycket ska du inte dricka någonting. Det är det liksom, stämmer ju. Underförstått. Vad bra. Tack. Tack, trevlig sommar. Tack, du med. Ja, ska vi ta ett rosé nu? Nej. Ja. Nej. Ramlösa. Ramlösa kan vi ta. Ja. Eller lättöl. Ja, eller något sånt. Tack. Tack.